Nu har jag då nollbundit klart så att hela den här längen är lika lång som omkretsen på huvudet. Och som ni ser så har jag nollbundit lite ojämnt. Så ni ser hur guppigt det är i kanten. Och när jag har gjort det så brukar jag bara så här, dra lite i. Så jag kan få det lite jämnare genom att dra i maskorna. Det brukar inte gå att få riktigt 100% jämnt. Även om jag drar så här. Men det brukar bli lite snyggare om jag har råkat vara lite ojämn. Med hur jag har lagt på tråden runt tummen. Som sagt, det spelar lite roll hur man lägger på tråden på tummen. I alla fall, det här kommer bli nedkanten på mössan. Och nu så ska vi sätta ihop det. Och vi sätter ihop det. Ska vi se. Hur blir det? Så här. Vi ska nålbinda ut med. Så det här blir kanten ner på mössan. Och nu ska vi sätta ihop det. Så kommer vi plocka upp maskor i den här kanten. Och föra samman det med det här. Och det kommer bli som en liten avskiljning här vid. Alltså det här kommer vara lite längre ner än det andra sen. Så när man syr ihop det så försöker man sy att det inte blir lika tydligt avhopp. Eller vad man ska kalla det. Så nu lägger vi på så här. Vi gör likadant som innan. Fast vi börjar med att plocka med två stycken här. Alltså om jag menar likadant som innan så är det att vi går igenom tre och vrider här vid. Men vi ska plocka upp de två första här vid. I början av det vi gjorde. Så då går vi in. Kollar vi här. Här är ju de två första bågarna. För här har vi snöret. Så då går vi in igenom dem. Sen går vi in. Kollar med så att man håller så att det inte skrubbar sig och snurrar sig så här. Utan att det ligger rakt. Det ligger rakt runt här nu. Ja. Då går vi in igenom de tre första som vi gjort innan. Och vrider. Gå in under tummen. Under vänster tråd. Eller tråden till vänster om tummen. Och drar igenom. Oj. Utan att dra fast. Det här som vi ska sätta ihop. Så. Jag ser. Inget snurrat. Nej. Jag gör likadant. Vi går in genom två. Fast nu går vi in genom en här först. Och sen går vi in genom en som den här tråden går igenom. Så en ny och en som tråden går igenom. Sen in genom de tre här bakom som vi gjort innan. Vrider och drar igenom. Som ni ser nu så har vi satt ihop det här. Så. Och så här gör vi hela tiden nu tills den har blivit så lång att vi ska börja minska på huvudet. Men annars så gör vi likadant hela vägen här nu. Att vi går in genom en ny och in genom en som den här tråden är igenom. Ja, den första då som tråden är igenom här. Gå in genom tre stycken bakom tummen. Vrider och igenom. Ugglan runt tummen och tråden till vänster om tummen. Så in genom en ny. En som tråden går igenom. Ni ser tråden går här. Och här är den första som tråden går igenom. Så genom dem. Och genom de här tre. Vrid. Och in under. Och igenom öglan på tummen och tråden till vänster. Och dra så att det blir en ny tråd över tummen. Som sagt, här ser ni då att det hakar på. Så nu är det egentligen bara att fortsätta göra så här för att nu kommer det bara gå runt och runt för vi har slutit den här ringen då. Så det är bara att fortsätta plocka upp en ny. Den första som den tråden går igenom. Tre stycken bakom tummen. Vrid. Gå in ner vid tummen. Igenom den ugglan. Och genom tråden till vänster. Och låt det bli en ny ögla runt tummen. Och så sådär. Och det är bara att fortsätta så här. Tills man tycker att den är lagom lång för att det ska börja minskas.
om man vill ha en mössa som bara sitter på huvudet, alltså bara längs med hela huvudet då, så gör vi väl ungefär 15-20 cm. Allt beror ju lite på hur stort huvud man har, men ett vuxet huvud så gör vi ungefär 15-20 cm beroende på hur lång man vill ha den. Vill man ha den längre så att man liksom viker upp kanten som man gör på en del mössor, så får man ju göra lite längre då så att man kan vika upp kanten. Jag har en mössa. Här har vi en mössa som jag har gjort innan. Så då gör man ju så långt som man vill ha det och sen börjar man minska. Vill man ha den längre så får man göra lite längre så att man kan vika upp den. Så här menade jag ju då. Så allt beror på hur lång du vill ha den. Vill ni ha den så här så gör ungefär 10-15 cm. Vill ni ha den så att det viker så beror det på hur högt ni vill vika. Men det är att lägga till den biten som ska vikas upp. Men det är bara att prova sig fram till och känna hur lång man vill ha den. Annars är det bara att fortsätta med och nålbinda runt här nu hela tiden. Och sagt, in igenom en ny och genom den första som ugglan runt tummen går igenom då. Plocka upp de tre senaste bakom tummen, vrid och igenom och dra. Och det blir ju som ett fiskbensmönster tycker jag att det liknar. Eftersom det går som whip, whip, whip. Det är det mönstret som kommer bli. Så fortsätt tills ni tycker att mössan är tillräckligt lång. Och sen så ska vi börja minska upp för kullen. Och göra ett avslut på mössan. Så som sagt. Jag visar en gång till. Eftersom det kan vara lite svårt att komma in i det. In genom en ny. Genom den första. Tre bakom. Vrid. Genom vid tummen. Under tråden till vänster. Och dra. Så fortsätter vi tills vi tycker att det är lagom långt och sen ska jag visa hur vi börjar minska för själva kullen på huvudet.